Hemma hos familjen Svensson Riggs sitter Margareta och hennes assistent Filip och organiserar hennes artiklar som hittills bara har legat i hennes orangea Hermépåsar. Så in the media online.com. Det är länkat. Bra. Det ser ju jättefint ut. Jag har precis gjort färdigt alla artiklar och skannat in allting. Det blev bra. Jag såg att Isabel Adrian också hade ett cover i tidningen Millennium. Har du hört det? Nej, alltså vad säger du nu? I senaste avsnittet av Svenska Hollywoodfruar. För då var hon så irriterad över att Gunilla hade ett cover too. Vadå? Nu hängde jag med. Vadå? Är Millennium en svensk tidning? Nej, en amerikansk. Som jämförs med Hot Living eller Confidential. Nej, alltså, men det kan ju inte vara sant. Det är ju helt... Varför inte då? Det är helt sant. Men nu fattar du väl. Du är inte bara för att de inte säger det på Svenska Hollywood. Fruar kan du inte tro att det är sant. Du förstår det väl själv. Varför det är väl då? Inget en kott i hela Amerika som bryr sig om två svenskar helt ur det blå, eller hur? Det är väl ingen som bryr sig om Isabel eller Gunilla i USA. Här sitter jag och liksom försöker lägga ut min press som jag är väldigt stolt över. Och så kommer Filip som är liksom, jag tittar på Svenska Hollywoodfruar och Isabel och Gunilla har omslag. Det är liksom, det tog ju från hela liksom glädjen att kolla, all min press är så fint organiserat och nu har vi det liksom på nätet också. Så sitter han och säger, jaha, så har de amerikanska omslag. Det vart liksom puff. Vet vad vi gör? Vi åker upp till Larchmont och köper en Millennium. Alltså, det finns ingen chans i världen att den där tidningen är på riktigt. Det kan inte vara sant. Jo, men jag tror nog att den finns. Den måste vi få kolla. Nej. Jo, jag är nästan 100. Alltså, vi ska se. Jag ska lova dig. Jag ska bevisa att det finns ingen Millennium. Jo, ingen jag tror det. Ja, men de kommer ha den, jag lovar. Vi ser. Det kan inte vara här. Här är det bara... Nej, de kommer. Det är väldigt många här, så... Nej, jag kan köpa nästa här. Nu vi kolla. Det här måste vara här. Här. Miljö. Nej, det var nästan, hör du? Nu börjar det brännas. Jag ska fråga. Ja, vi frågar. Sorry, hi. We're looking for a magazine called Millennium. Millennium? Yeah. I never heard that before. Okay. Is it an... It's like a, what is it called? Like a lifestyle, fashion, probably, yeah. Something like that? No, we don't. Okay. Yeah, we don't carry smaller titles. smaller titles, all right. Okay, how many magazines do you have here? Like 1,000. 1,000? Yeah. It's not one of the 1,000 magazines. This one? No. No? I've never seen that one before. You've never seen? I told you. Thank Sorry. You. Thank you. Oh, thank you so much. They don't have it. You made my day. Thank you. Popping up here, popping up there, popping up everywhere. All talk, no do, telling lies doesn't bother you. Playing the game, dropping those names, pretending you met them all. Creating a buzz over something that never was. You see that you... Ja, verkligen. Hej. Elliot är våran assistent i studion. Han är väl inte den som gör flest knop, kan man väl inte säga. Men han är otroligt bra på att prata telefon och han är en bra people person. We need your help with something. Okay. We need you to call a magazine in New York. Okay. What magazine?
It's called Millennium. We want to get on the cover of the magazine, and we want to figure out how to do that. And the thing is, I don't believe this magazine exists, and Philip is like convinced that it exists. And the point is, we don't know. And there's no one specific to talk to. We're just cold calling. Well, all right, yeah, let's do it. Good afternoon, Woodbury & Associates. How can I help you? Hi, is this contact for Millennium Magazine? I'm sorry? Is this the contact for Millennium Magazine? Yes, it is. How can I help you? Yeah, I want to talk to somebody about the potential of trying to get an article or cover for the magazine. I work for a group of vocal coaches, Seth Riggs and Margareta Riggs. Oh, okay. Give me 1 second. All right, thank you. Thank you. Could be easier than we thought. The music is good. Yeah. I'm telling you, we could be in there. This music, oh. She said, what? Yeah, she said, okay. So let me transfer you. We could be on hold for a while. Yes. Yeah, my name's Elliot O'Connor, and I work for Seth Riggs and Margareta Svensson Riggs. Okay. Let me transfer your call, okay? Thank you so much. Thank you. Okay, Mr. Elliot? Yes. I'm sorry, he didn't answer his extension. Do you mind if I take your callback number and I'll have him call you back? Yeah, sure. So then you're interested in... Yeah, basically, the people who I work with, who I just mentioned, they're vocal coaches and an artist, one based out of Sweden, and Seth Riggs has been a vocal coach for 53 years and worked with Michael Jackson, Stevie Wonder, and Ray Charles, and so on and so forth. And we're fans of the magazine, so I just wanted to reach out about possibly being on the cover, I guess. Okay, no problem. All right, so I'm going to have them call you back. Either him or one of his assistants will call you back. Great, thank you so much. Thank you. Have a good day. We got to call the other number. You had two numbers? Yeah. I do not believe this. What if it's her again? She's like... She's got to give us credit for trying. Also, yeah. What if it is the same lady? Hi, extension 391. Millennium Magazine is not available. After the tone, please record your message. When finished, you may hang up to... Was that the same? Sounded like the same lady to me. I just felt embarrassed. I didn't... That's me again. I'm gonna give my husband a kiss. Hi. Hello. I just wanted to grab a little kiss. Oh, you look for half an hour. Oh, thank you. Look who's here. Hi, Shelly. Full hour? Okay, yeah. I can do 1 to 2. Yeah. How are or you? Or 3 to 4. Yeah, she's really got it. Okay, and have you been here before? Bravo. Hi. Okay, all right, wonderful. Then we will see you here tomorrow at 3 o'clock. Bye-bye. All right. Take care. Okay. Thank you so much. Fingers crossed. Och sen var det ju liksom samma kvinna som svarade på båda telefonnumren. Inte det lite roligt? Det kanske är så att de gör så, att de har samma... Det tror jag. Hon sitter både i Midtown och Financial District. Det kanske kopplas samma. Fast det ser ju väldigt snyggt ut, det får jag säga. Men... Ja, det är det, Millennium. Vad är MagCloud för någonting? MagCloud. Create amazing looking magazines, posters and... sant. Nej. Alltså Millennium, det är inte logiskt att en tidning som inte är svensk skulle sätta två olika svenskar på the cover och tro att det skulle sälja. Tidningarna sätter ju någonting som de vill sälja på framsidan.
Och det är liksom, alltså det finns ju bara inte, det går ju inte, det är helt omöjligt, det är helt ologiskt att Isabelle och Gunilla skulle vara på en amerikansk tidning. För det är liksom inte en kotte som vet vem de är. Det är en kotte i Amerika som vet vem Isabelle och Gunilla är. Så vem, varför skulle de vara på ett omslag? Det förstår liksom inte jag. För tidningarna vill väl sälja lösnummer, eller hur? Å andra sidan skulle det vara så himla exklusiv tidning att den inte fanns någonstans. Och vi har ju inte hittat den någonstans, så kanske inte spelar någon roll vem som är på framsidan. Så kanske det, den kanske finns. Om det är så att de är på framsidan så är det ju bara kul för dem. Det tycker jag är ju bara jätteroligt. Men jag tror inte det. Det ser inte särskilt äkta ut i mina ögon om man säger så, Filip. Jag vet inte vad jag ska säga. Otroligt. I'll say back to work. Vad roligt. Ja, ja, ja. Alltså, jag tycker det blir så bra det här. Det blir så himla, det är så kul. Okej, Filip, kan du ta och titta på det jag just printade ut? Absolut. Nej men. Också kunde vara på the cover of Millennium magazine. I'm on the cover of Millennium. What are they? What are those things? Donuts. Do you like those? Can you eat them? Vad heter det på svenska? Bulla. Bulla. Jag älskar våra stunder Samantha och Seth och jag tillsammans. Det är liksom bara underbart när vi är ju liksom bara bra. Det var så himla bra. That's a very familiar face. Mommy, daddy and Samantha is on the cover. I'm two daddies too, mommy too, Samantha. Yay! Hej Filip! Jag ville bara säga att det är ingen stil på den här tidningen. Den är alldeles för tunn. Det får du ju ge dig. Den är alldeles för tunn. Glöm nu Millennium, Filip. Glöm Millennium. Kom in och sätt dig. Nu är vi ska sitta här och ha trevligt. Vid kaffet. Jag vill ha en cookie. You want a cookie? Yeah. Woo! Okay. I just wanna Jag vill äta på den nu.